Bah, je sais pas. C'est un saut, t'en fais voir. Et on voit une squelette. Est-ce qu'on peut une squelette map parce que c'est un merde. Voilà, Mike. Mais attends, mais je suis là, je suis là. Voilà, c'est un peu. Putain, t'en vas flûter les nénons. Alors, on est dans un bâtiment. En fait, on se te rock, t'es là. Ah, ça va. Tu vois, Jorg. Mon dieu. Comment je te parler mais nous ça se tue au bouquin aussi. Mais là j'en ai pas une. Alors je vais avoir le déployment et puis ça va. Ouh la calasse. Bien fin là. Alors alors nej. Oh bra. Fan vad skillat. Den åker iväg. Kör nu. Kör runt. Jag försöker. Paja för fan inte den när du står bjärg. Det går inte, det är B4. Eller 3. Ja. Vi kan krascha mycket på vägen. Flanker, ta det med mig. Ja. Tänker samma sak. Ah, nej, jag kan lyfta. Jag kan lyfta. Hallå. Du knuffar iväg på mina. Knuff, knuff! Nej, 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 nej! Oh. Nej, men jag sputter mig, jag ska skjuta! Men jag skulle ju spåna dig där. Jag vet. Nej! Sista de här. Det är så jobbigt att få knösa på mig. Ja, det blir någon! Vad snyggt! Vad gjorde du? Det är klart han gjorde det. Nej, då tar man upp fighten. Ja, men jag vet, du kan inte förvänta dig bättre av random folk. Jo. Nej! Fan! Kör av dig folk hems! Så där! Det är alltid en brinnande bil här. Eller så brinner den när man hoppar in i den här. Det är på den basen. Varför är jag så tråkig? Ja, där är folk. Vi går efter dem. Kom. Ja. Jag ska bara ut. Där är det! Ja, ja, ja! Du lägger, jag svetsar. Men han kommer springa iväg. Nej, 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 nej. Prata högt! Hallå, vad är det? Det är James. Nej! Jag lägger... Fan vad du... Han blir helt våldtagen. Alltså... Man kan ha suttit på E också. Där igen, där igen. Jag ser den. Ja. Men det är bara att han är spottad och jag är inne i skåden här. Inte en chans. Jo, vänta, vänta. Oh, bra. Lägg in, lägg in, lägg in! Lägg in, lägg in! Han har sett mig! Han har sett mig! Han har sett mig! Nere på den, nere på den! Jag springer efter James. Jag är så jävla död och jag inte... Nej, sätt dig nu, sätt dig nu, sätt dig nu, sätt dig nu! Nej, dog han! Jag tror han dog. Men vad fan! Men, asså... Där var han. Kom igen! Nej, han fick oss! Hur är det möjligt? Jag hann ju för fan skjuta! Fick han sig. Ja. Jag fick vad är det som bonkar nu? Där har vi en tank. Den ska jag till min sida. Nej, ja, James. Kommer dit. Ja, men jag rör sig. Åh, men vi är nå! Nej! Ja. Peng! Fick du något in? Jag vill ha wow. Nej, det är ingen fara. Vi reparar. Ja, det är ingen fara. Nej, jag har inte reparar. Jag tar siffra. Är du färdig? Ah, det språnkar! Vad är det som händer? Kör! Oh, yes. In. Ah, fint. Det var jag som var här. Roggla. Nej! Nej, fan, jag svängde. Jag tar siffra. Pang! Vart är han? Han är bakom dig. Jag dog. Kör! Vad är det nu? Stinger! Jaha, det var någon annan som spanade som har sting. Fan, var ni snabb att byta vapen. Fan, vad fan, vad han lagar. Vi får mer än 100% nu. Ah, nej! Detta var då. Nej, vad det blåser! Åh, nej! Han blir helt illamående som sitter med här. Ja. Spana.
Jag kan ta in! Den är ju... Va? Men va? Va? Planet! Planet! Nej, det går inte. Fan. Var det bara sprängningen? Eller har vi en? Han ska dö av USAs. Han ska dö. Måste sikta in med den. Jaha då. Lägger oss och campar bara. Lägg sig ifra. På vad? Venom. Jag skjuter mig. Jag tar honom. Äg! Han kan inte vara med USAs 12. Nu kommer en tank. Jag vill ta smygarten. Jag sticker upp hangaren. Det är fan bästa taktiken alltså. Jävla gud tips. Smygarten funkar alltid. Jag kommer över det med hemsa. Ja, den funkar alltid smygarten. Nej, kolla! Jag kan döda. Kör in i hangaren. Jag kan döda honom. Fan! Nej. Jag skulle döda honom. Kommer någon vara någon som bara skjuter sönder den? In! Men in! Vad hoppar jag ut? Men... Det går inte! No seat switching in shop. Ja. Men det kan se inte dem mitt i vägen! Ja, vi tar honom! Spräng! Nej, jag rådkar honom tyvärr. Men... Laga! Vad gör ni? Laga! Gör det! Laga då! Jag kan inte laga! Men spräng! Alltså, laga! Ja. Tack! Så, eller den åkte upp direkt. Ja, tror jag. Kör då. Och risk med C, det var lite handig. Åh, vad det bra jag ser. Så det är någon som ska skjuta. Spränga. Ja, vänta, snart. Nu! Fan, för C. Åh, jag fick kul! Jag har märkt. Om man har frag. Ta. Jag kan döda honom. Nej, fan. Det kommer emot mig, så tar de. Nu! Äg! Se. Yes, kom igen. Men nej, så... Vad gör då? Ja! Då dödade en direkt! Ah, yes! Gud! Ja! Äg! Det blir latorribban alltså. Råtta! Ah. Vad gör ni då? Vad fan, Victor? Ja. Är du fast? Seriöst! Vad fan hände? Jag skulle hoppa ut, jag skulle spånat och kör. Reparat, du skulle spånat och reparat. Men nej, varför hoppar du ut? Jag kunde inte göra något. Jag kunde skjuta. Oh. Jag kunde ha skjutit RPG på dem. Ta bort. Fast. Dödade jag dig precis. Ja, väl. Yes, gud. Men du bär den som precis yes, gött. Fy fan vad jag... Nej. Och så uppskådde han. Ser du någon så kan vi inte skjuta honom, vet du va? Det är han upp till höger. Ja, där. Vad ska vi göra med honom? Det är två! Kom igen! Döra dem. Någonting. Gör någonting. Jag repertorade han snipern. Han har dött, men han dödade mig! Jag rollkilla! Alltså, dålig. Jag står bara och skjuter luften för att skrämma dem. Det är så dåliga. Han försöker granata mig. Ska jag backa över honom? Jag lyckas inte. Kom igen! Det går det för dig? Ja! Jag fick honom! Det är en till. Kom igen, det är en här. Får han? Kom igen, får han? Yes! Men vad gör du? Jag vet att du simmade i en båt. Underbåt. Jag simmade inte en båt. Susar inte. Han tänker fan på gården, den där killen alltså.
Har han susat? Nej. Låt han inte ta på bilen. Nej. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Han springer fan. Du kan nog köra det. Ja. Han är fast. Han är fast. Han är fast. Han är fast. Kom. Han är fast. Han är. Är ni säkra? Ja!